Välkomna tillbaka till Alfa-stationen. Jajamän, dag 33. Det gått ett par dagar sedan vi såg sist. Och det innebär ju att det är dags för en blodmåne. Ja, okej, perfekt, precis. Oh, var det där? Ja, lite grejer som händer där. Lite grejer som händer där. Någonting som skakar där inne. Någonting som har hänt här också. Ja, ska vi börja? Vi börjar med den här autosiften. Och den sätter man tydligen där på botten. Och så sätter man den ovanpå och skakar det loss. Och precis som någon sa i kommentaren så satt jag den åt fel håll. Wait, what? Vad som händer? Så. jag satt den åt fel håll och så ska man sätta flera stycken. Varför lägger det för? Då kommer till en ner och lägger så här. Ska man sätta flera stycken på rad. För då får den upp lite fart. Det är inte en jättehög fart. Men det är fart i alla fall. Så att, jag har några fler i en kista. Ganska många fler. Så vi ska bygga ut här. Så vi får en riktig sprut på den här. Eller så skiter vi och bygger en mechanical user. Eller, som Gunde sa. Men ja, vi får se. Nu har vi i alla fall provat den. Men alltså. Det blir ju saker. Så är det ju. Man lägger gruset här och så siftar det. Men vi skulle behöva en sån här hopper här. Men då behöver vi en ender pearl och jag hoppas att vi har fått några där borta. Jag har fått en och det har gjort en där också, men här var ingenting speciellt, för att här uppe ska vi sätta en sån här storage controller. Så får vi upp allting som är i den där. Upp här, in i de här lådorna. Ska vi se om det kan funka. Så, där borta ska vi bygga en massa saker sen. Men det gör vi lite i slutet. Där har vi den. Okej, men då går vi och tittar på här. Jo, jag hade ju kor här. Rätt många kor faktiskt. Det var säkert en... Ser du? Det är... Jag har tagit en ability. Jag vet inte om man kan se den utan flaskan. Det var ju weird. Kan man inte göra. Jag experimenterar lite med den här abilityn som man kan få i en, eller som man får i en flaska. Och tydligen så måste man hålla i den också för att kunna se vad man har. Precis, här. Fertility har vi. Och det betyder att animals in the area become fertile. Okej. Så. Och det gör ju som ni såg med kycklingen där borta, att när man går i närheten av dem där så börjar det bli happy times. Och det är bra. Ja. Men nu är han ensam där så gör det ingenting. Men jag hade kor här, så var det en massa kor. Och så tänkte jag så här, oj vad många kor börjar bli. Så jag slog på en av dem med svärdet. Det tyckte de inte om. Då blev alla jättearga. Och anföll. Hela tiden. Så jag var tvungen att slå ihjäl dem. Allihop. Vilket var lite jobbigt faktiskt. För nu dog alla sådana där. Men ja, så kan det gå. Här ska vi se här. Jo, den här gjorde jag om nu. Så här sitter det 5 stycken fläktar. Det sitter... Flytta på det. 5 stycken fläktar där. Blåser mobsen in i mitten. Det sitter en fläkt på baksidan som blåser den mot den här som sitter på andra sidan här, den här mob-crushen, vad det heter. Den här slurpar i sig det här, prylarna, och lägger den här kistan. Det är coolt. Och här är jag bara tömt för att den blir full med en gång. Och så har vi då en massa loot bags här. Som vi ska ta och experimentera med lite senare. Så att den här funkar alldeles utmärkt. Nästan lite för bra. Så det jag funderade på vi skulle kunna göra det är att använda den här Drop of Evil också. Och få den bli ännu bättre. Men vi får väl se. Men här har vi i alla fall en sån där som vi skulle kunna ha. För då kan vi göra en till sån här hopper. Det är precis vad vi behöver. En ender pearl. En annan sak som man ska göra. Jag har tvungen att ha så många fläktar här. För de täcker bara en ruta.
Så jag behövde ju fjädrar för att komma vidare där. Men då har vi det här nu. Nej, det har vi inte. Där har vi fjädrar. Så nu kan vi bygga sådana också. Så kan vi bygga den ännu större. Men det får vi se hur och när vi gör det. Här kan vi bada i XP om vi vill. Så det är nice. Så. Okej. Okay. Då har vi det här. Ska vi ta och öppna några sådana här. Bara på kul. Vi kan göra så här. Vi gör så där och sen så gör vi så och sen så gör vi helt enkelt ett gäng lådor. Så. Nu blir det här väldigt smutsigt här bara med massa lådor överallt. Men vi gör det i alla fall. Så, jag vill bara se hur det funkar. Hur många här har vi? Vi har 21 legendary. Vi har 2 artifact och vi har ett gäng av de andra. Om vi gör så här, skulle jag ha dumpat. Har vi så mycket grejer. Så. Nice. Ska vi bara kolla lite snabbt hur det ser ut här. Där har vi nether. Jag gjorde 10 obsidian. Gjorde jag. Och sen så gjorde jag alla de där. För att jag kunde. Det är ganska meningslöst att sitta på. Så jag gjorde dem. Och så behövde jag dem för att kunna uppgradera bort den. Sen gjorde jag en sån här också. Men den har jag inte använt. En barrel. Item barrel. Så att den ska, där ska vi fortsätta med någon gång. Nu ska vi se. Har vi något mer här? Jag tror inte det. Oj, den där pajet. Det var extremt tråkigt. Behöver jag göra en uppgradering? För packet uppgraderas nämligen. Så möjligt att jag kan behöva. What? Här ser annorlunda ut. Eller såg det ut så här innan? Minns inte. Ja. Just det, behöver lite snarare. Okej, cool. Skit just nu. Sluta nu. Vi ska öppna lite reward bags. Så heter det inte. Loot bags heter det. Tjena kiken. Släpp lite grejer till mig nu. Tackar. Då ska vi se. Okej. Då tar vi. Vi tar ett gäng. Jag tar allihopa. Nej, det gjorde vi inte alls. Så, då ska vi se. Då slänger vi in dem här. Nej, det fick inte plats. Okej, vad som händer? Aha, man var tvungen på andra sidan. Okej. En ska vi ha där. Så, och så måste man ta på den sidan. Det är så konstigt. Så, och då kan vi ta några. Hur mycket har vi här nu? Vi har typ 1, 2, sådär kan vi göra. Okej, vad fick vi här för massa godis då? Kan vi sortera? Ja, det kunde vi. Och då får vi plats mitt i till. Okej. Okej. Jag fattar. Tog en stund, men det fattar jag. Så, nu är det fullt. Nej, inte fullt. Är det fullt? Nej, inte fullt, men skit vi. Super Special Blueprints. Arc Furnace Electrodes. Okej. Okay. Den kan man spåna av sen. Cool. Witcher had the Elder, the Ender. Där hade jag en massa grejer. Den kan ett probe. Impossibly Hard Wheat Sticks. What? MRE. Dimlets Lava Charm är perfekt. Den är riktigt bra. Lite Surface Quartz är nice. Gigapickles. Music Disc skiter vi i. Och de där är bra. Nice. Glowing Water. Sen har vi några sådana där. Sådana där. Och så har vi Black Lotus. Det är bra. Och sen så har vi massa scrolls här som inte har en aning om hur de funkar. Squid Beaks. De där är bra.
kan vi göra mycket coola grejer av. Och sen var det egentligen bara massa skräp. Obsidian i och för sig bra. Ja, så att jag måste komma på ett sätt så vi kan automatiskt öppna de här och slänga in dem i ett ME-system på något vis. Är det någonting? Just det, jag hittade den här. Patient bag. Ingen aning vad det är för någonting. Så att vi får hålla tålamodet med den. Sen har vi Witherbone. Mer beaks. Såna här skumma. XB. Och sen är det allt möjligt. Shit här. Det är ingen så här superintressanta grejer faktiskt. Ja, den där då. Drop of Evil är bra. De här är bra. De här är bra. Witherskull Fragments. De kan vi göra huvuden av. Så att. Jo då. Det finns en hel del. Smått och gott här som inte är så dumt. Men vi ska ta, nu när vi har den där, den får gå, vänta, vad händer med den här nu då? Ja, det är ju fullt här eftersom den där är full och jag orkar inte göra någonting åt det. Ja, jag fixar det sen. Utan nu ska vi äta lite. De här fuskäpplarna. De är helt sjukt bra. Jo, vi ska nämligen ta och bygga en portal. Vi ska bygga en portal. Vad? Det skulle vi inte. Oh no. Oh no. Oh no. Jag vet inte vad jag la dem. La jag de här borta kanske? Förberedde jag? Du gjorde jag. Titta här. Ja, så kan det gå ibland. Jo, då ska jag göra så här. Ta bort den. Stoppa den. Och så bort den. Och så bort den. Så. Och sen så tar vi bort den där. Och den där tror jag det var. Så. Jo. Därför att flint and steel här, va? Flint and steel. Den måste ha stål. Steel ingot. Tänkte jag inte på. Och just det. Och innan modpacket uppgraderade så kunde man göra en fireball. Men det kan man inte längre. För det behöver också stil, det behövde inte förut. Så de har tänkt på det mesta. Så vi kan nog inte göra eld, va? På något sätt. Dark steel ingot. Cold fire igniter. Oh, det är ju coola grejer. Så att vi måste kanske göra stål då. Är det så illa? Är det så illa? För dark steel är väl ännu svårare. Molten dark steel. Hur får man det då? Det är järn, kol och obsidian. Det var inte så jäkla farligt förstås. Borde vi kunna klara av. Ja, förutom att vi har en sån här ugn då förstås. Ja, men ju stål då. Hur krångligt är det? Ja, just det. Molten steel är... Wait, what? Här. Kol och järn. Men det kan vi verkligen göra. Det är bara en sån ugn vi ska ha. Precis. Nice. Vi har ett uppdrag. Vi ska göra en Tinkers Construct. Men, oh, shit, pommes frites. Då ska vi se här. Vi har ju det här, va? Precis. Så först ska vi göra dem i porslin. Och sen ska vi göra dem i en annan. Och det har jag ju förberett här. För ett tag sedan. Jag använder dem aldrig. Här, ser du. Här kan vi massa porslin. Oh, nu ska vi se. Då har vi alla dem. Och då... Ba-ba-ba! Då ska vi se. Då ska vi se. Vi sätter dem där. Och så sätter vi den där. Och så sätter vi den där. Ta bort den där. Sätter den där. Så.
Kanske behöver en sån här fackla i alla fall. Får se. F7. Oh, Jesus Christ. Ja, det behöver vi. Så. Blood Moon. Och så ska vi ha en sån. Och då sätter vi den. Där. Och så ska vi ha en... Jag vet inte vad det ska vara faktiskt till. Okay. Den kind of disappeared. Nej, det håller den fortfarande. Så. Jag vet inte om det har hjälpt, men jag gjorde så i alla fall. Då ska vi se, då ska vi ha en sån här, och så ska vi ha en sån där till, ska vi ha, så, där ska vi ha, cool. Sätter vi den där, så då har vi en dubbelkommando på den där. Okej, vad innebär det här då? Jo, vi får 5 rak, och sen så ska vi se här, where is it? Där, och då ska vi göra grout. För att sen göra den där. Och då vet vi, vi ska bara göra en grout. Vi kan göra en grout bara för att bli av med den questen. Och då är frågan. Grout. I am... Vad är det här? Nu händer det. Jättekonstigt. Jag kan skriva någonting. Grout. Så. Sand. Och en liten sån där. Sand. Och sand. Wow, okej, okay, nu har jag misslyckats där borta. Oj, det gick sönder också. Okej, okay, precis där. Precis där uppe har vi någonting som spånar hemskheter. Herregud, jag kan gå riktigt illa om det var en creeper. Ja, då ska vi se. Vad har du på med? Jo. Vi ska göra lite grout ska vi göra. Slänger vi in dem där. Nej, vad ska vi göra med den då? Säg gott. Ja. Sorry. Men vadå förresten? Jag minns inte riktigt hur man formar. Är det lava eller är det sten? Alltså vanlig brännmaterial. Vi tar en sån där och får se vad som händer. Let's try some lava. Det var lava. Bra. Okej. Okay. Och då är frågan. Är det här det enda sättet? Förr så kunde man göra seared stone. Via... Man slängde bara in cobblestone. Precis. Och det verkar inte riktigt som man kan göra det i den där modellen. Den här mälten, det verkar inte riktigt tycka om det. Ja, okej. Okay. Vi kan ju testa. Shit, vad det går långsamt. Shit vad det går långsamt. Det här kommer inte en evighet. Okej, då är frågan. För vi kommer behöva a shitload of sånt där. Jaha, det där är en annan melter. Smaller version of the melter. Seared heater. Okej. Ah, det verkar som att jag får roa med det där sen. Frågan är om vi kan göra ett stål i den här förstås. Behövde vi kol och järn var det va? Ska vi prova? Vi provar och se vad som händer. Kol och järn. Wait, what? Kol och
kol och järn. Så maybe baby it fungeris. Vi tar och äter lite av det här. Som är bra sämre än äpplen. Det är ju intressant. Där har vi dem. Om vi nu slänger in en sån där. Oh, det gick också. Då slänger vi in. Vad ska vi se. Nej, wow, varför då? Ah, okej. Okay. Det är bristen med den här vit porslin. Den kan bara ha en sån här i taget. Okej, okay, men då får vi väl helt enkelt göra så här då. Så. Kan inte hjälpas. Ibland måste man ta in med hårdhandskarna. Så. Och så. Då är den tom. Och då sätter vi en sån där. Not enough heat. Så här. Såklart, jag tog ju bort den också. Ouch! Jag ser. Vad händer om vi häller i den där i tanken? Funkar det då? Nope. Det var ju tråkigt. Jag ser. Och då ska vi se här. Ah, men då, okej, de blandas ju inte. Då har vi ju kol där och sen så tar vi den här. Då kommer, ja, precis. Jag tar hit. Hur mycket heat behöver för att mälta den där? 500. Ja, okej. Okay. Det var ju tråkigt. Det var ju tråkigt. Okej. Okay. Ja, nej, men då tar vi och smälter lite grot då. Det är det vi får göra, så vi kan göra den andra. Ska vi prova att ta den här förresten? Bara se vad som händer. Och då säger den dissa. Ah, okej. Okay, det är så illa. Ja, okej. Vi slutar och tjafsa då. Okej, så här blev det då. Jag provade att göra en sån där. Men det visade sig att den är exakt likadan som den där. Jag hade hoppats att den här skulle klara högre temperatur. But no. Så det gick inte. Så då gjorde jag en massa såna här. Seared bricks. Och av dem så byggde jag... Ska se, ska bara en till här. Den här. Tada! En helt vanlig smältare. Och den kan då i sin tur smälta sten, ser ni. Och då blir det seared stone direkt. Så behöver man inte hålla på med grout. Och då ska vi se, har vi tillräckligt så vi kan göra en? Ja, det har vi. Då kan vi göra den... Där. Så det här är, tror det är den minsta sort man kan göra. Ett hål i mitten här bara. Som du ser det så rymmer det inte särskilt mycket. En sån här är bara en sån här låda. Men det är det vi behöver just nu från för början här bara. För vi ska ju bara göra stål, va? Och då ska vi se här om det går. Vad är det vi behöver? Där är en ingot, två ingot, tre ingot. Jag börjar med den här skiten för. Vi kanske kan blanda ändå, vi ska se. Då ska vi se, då ska vi ha... Nej, då ska vi ha... Åh, oh, shit, vad gjorde de då? Där. Så. Då ska vi se här, då ska vi ta... En sån. Och då har vi liquefacted coal. Och sen ska vi ha en sån. Och då får vi iron. Och har vi tur då så blir det där stil. Om det var 1:1 förstås. Det var det väl inte, va? Det var det väl förstås inte, va? Dark steel ingot. Steel ingot. Här ska vi se. Nej, det var 9, 16 och 9, vad betyder det då? Oh, det gick visst. Men det var inte tillräckligt. Okej. Vi gör så här. Jag gör läderrustning. På något sätt.
ska gå här. Workbenchen, så gör de där. Så att vi har någonting på oss. Jag uppgraderas, sluta det. Svärdet till järn. Den där till järn. Och den till järn. Och sen så drar vi ner till Nether i nästa avsnitt. Vad säger du om det? Ja, ropar alla. Bra. För vi behöver även Nether Cores till att kunna göra den här kontrollen. Så gör vi. Jag ordnar lite utrustning inför upptäckningsfärden. Och sen så drar vi ner i Nether. Så ha det så bra till dess. Så ses vi då. Tjena!